Bolag man vill äga nu, det ska vi fokusera på idag. Varmt välkommen till onsdagens börslunch. Det är den 3 september, börsen är glad idag efter att ha varit sur igår. Vi i studion är alltid glada. Oskar Karlsson, förvaltare på Pareto Asset Management som förut hette Enter, och Carl-Henrik Söderberg, Ålandsbanken. Väldigt roligt att höra det här båda två. Det enda som är dåligt idag är Volvo som backar på Nordeas lite mjukare analys. Man pratar om, hur var det nu, svagare orderingång eller svagare humör i Nordamerika framförallt. Precis, 2026 också. Och tullsmällar. Motvind helt enkelt. Reflektion? Nej, men så kan det väl mycket väl bli. Det är klart att det är osäkerhetsfaktorer i såna här cykliska aktier, men någonstans så tror vi ändå på en förbättrad produktmix, lite bättre effektivitet i amerikansk produktion och lite bättre volymer i Europa. Så att vi är väl ändå relativt positiva ändå till Volvo. Men såklart, de här tulleffekterna, de går vi lite grann och väntar på. Det är klart att de kan slå framöver och märkas av hos de här typerna av bolag. Ja, nej, men det kanske är framförallt inom lastvagnar och liknande stora kapitalvaror som tullarna sätter sitt största avtryck. Sen får man väl se hur mycket av det som är liksom en effekt av att det sker här och nu och att det blir avvaktande och hur mycket som liksom sätter sig under många kvartal framöver. Men inte helt oväntat att det syns i siffrorna. Kan jag också säga att Volvo nu längre inte är ner så mycket, knappt 0,5% när jag kollade. Så att vi kanske gör ett för stort nummer utav någonting som inte var så stort. Jag vet inte. Börsen är stark idag också. Börsen är stark idag. Okay. Ja, relativt så var det ännu sämre då. Tillbaka till att Volvo var dåligt. Vi börjar närma oss nästa rapportsäsong. Vi ska stänga den här månaden och sen så är det dags. Om vi tittar på hela året så finns det några sektorer som har gått bättre. Det är telekom och det är bank. Och sen finns det några som har underpresterat. Vi vet hälsovård, men sällan köp och fastigheter som vi har pratat mycket om. Verksamma någonstans i mitten. Kommer det här fortsätta i förhållande liksom då, rapportsäsongen här? Blir det samma avslutning på året eller kommer vi få någon typ av förändring? Jättebra fråga. Väldigt lång fråga. Ja, det var det också. Ja, men om man börjar i den änden, du sa de sektorer som har gått bra, så tycker jag att det är svårt att se någon direkt motvind som skulle spela ut under andra halvåret om man tänker för banksektorn eller för telekom för den delen, som jag har fått igenom prishöjningar både Q1 och Q2, vilket borde medföra medvind resten av året. Så de två, om man nu ska kalla bank för defensivt, det tror jag ändå står sig ganska bra. Industrin, vi pratar om tulleffekter, det kan vi absolut märka av, men det är klart att det finns ju många nedtryckta sällanköpsaktier som ser man lite gröna skott och vi blickar in i 2026, vi ser bättre konjunktur i Europa, Norden kanske, USA kanske håller emot. Men då skulle man kunna se de aktierna gå bättre. Eller vad vet jag, bostadsutvecklare för att vi får lägre räntor och finanspolitiska stimulanser och allt vad det kan vara. Så att jag tror att lite grann hur marknaden väljer att tolka siffrorna lite grann, om det är positivt tolkningsföreträde eller inte, kan nog spela in ganska mycket. Några tankar, Oskar? Ja, någonting som jag tycker sticker ut lite grann när jag sitter och tittar på de absolut minsta bolagen och kanske framförallt på industrisidan där många är underleverantörer, är att man har haft kanske 3, 4, 5 kvartal som har varit svaga och att man nu det kommande kvartalet förväntas börja växa igen, förvisso på lägre nivåer. Och det där blir väldigt intressant att se, för är det så att tullarna har ställt till det för dem så att det inte alls blir så, ja men då blir det ju lite platt fall. Eller är det så att analytikernas estimat stämmer? Och då borde väl det i så fall vara början på en liten cyklisk vändning. Så det tycker jag blir en stor vattendelare in i nästa rapportperiod, hur det faller ut. Intressant tycker jag, förlåt, vill du följa upp det? Jag tycker att det blir väldigt spännande att se hur marginalerna har utvecklat sig nu när ni faktiskt har haft tullnivåer på högre nivåer och lagren eventuellt tömts, då i alla fall vad det gäller försäljning in till USA. Min reflektion var att det rimmar lite med alla konjunkturrapporter. Vi har fått 2 idag som jag hade tänkt berätta om från Nordea och Danske Bank. Men när man pratar makro så säger man ju alltid att återhämtningen skulle ha kommit nu, men den kommer sen istället. Och det låter ju som det du beskriver i småbolagen också lite grann. Ja, lite att man ser det från mikroperspektivet också, även med det stora makrot. Så att det där är ju stories som verkar hänga ihop från båda perspektiven. Danske Bank spår i sin konjunkturrapport en räntesänkning. Nordea gör det inte och Swedbank spådde väl 2 häromdagen. Vi får se hur det blir med det. Svensk tjänste PMI fick vi in också på hyggliga nivåer men inte på jublande nivåer.
Däremot ska det bra för BioArctic. Flera positiva signaler. Goldman gav sitt tumme upp och Eisai-partnern har ju ansökt om nytt tillstånd i USA för gradvis och smärtfri administration av läkemedel som förut krävde komplicerade läkarbesök. Aktien var upp 4-5% där jag kollade sist. Och så har Skanska tagit en byggorder i Virginia för en konsertlokal på ett universitet. En rätt stor order i siffror, kanske ingen jättenyhet som vi hade dragit upp idag, men det ska bli lite av en byggspecial här i programmet, så jag tyckte det passade bra. Däremot så ska vi prata om konkurrenten NCC i första hand. Ett tråkigt bolag som är roligt att äga. Ja, men det var väl jag som kallade det lite tråkigt för att Oskar lyfter fram sina mer digitala byggbolag här som vi ska prata om lite senare, och då kanske NCC, eller kanske, de framstår väl som mer tråkiga, så är det ju. Men jag tycker ändå att det är ett bolag som under ganska tuffa år har bevisat sig med stabila intäkter, stabila marginaler. Man har kunnat flytta lite grann från bostadsbyggande och hitta ordervolymer i andra segment till exempel. Och man har gjort det på ett framgångsrikt sätt ändå. Och så har man en lokal aktör, lokala inköp, inte så tullkänsligt, väldigt starka finanser, låg värdering. Så sammantaget en aktie som jag tycker känns rätt okej att äga i en byggkonjunktur som vi ändå går lite grann vänta på ska ta fart. Och visst, vi har fått en halverad styrränta i Sverige och återigen då finanspolitiska stimulanser. Allting talar ju för att vi ändå borde få lite fart i svensk ekonomi och nordisk ekonomi, och det gynnar ju såklart NCC också. Har inte NCC haft väldigt mycket mot infrastruktur och så och därför lyckas ganska bra? Eller, precis. Nej, men det är precis det som har varit vinnande konceptet. Om man jämför med typ ett Peab som har haft mycket större andel mot bostadsbyggande, så har det varit kämpigare för dem mot ett NCC som har sedan innan haft större del mot infrastruktur och kanske också varit lite snabbfotade och kunna ställa om under de här tuffa åren. Imponerande. Jag tyckte det är imponerande, som du säger, att se också vilken resa de har gjort trots att vi har pratat väldigt länge om den svaga byggkonjunkturen. Jag tycker det är fascinerande att byggbranschen i så många avseenden är lite föråldrad. Vi håller på att bygga om på EFN och jag har stulit ritningar därifrån. Konstaterat med en förskräckelse att elen kommer att ha fönsterplats och jag inte kommer att ha det. Men kanske viktigare ur ett börsperspektiv. Det känns väldigt gammeldags. Det är liksom typsnitt från 60-talet, ritningar och en väldigt föråldrad bransch trots att den är så viktig och framåtblickande. Ja, men jag är glad att du säger det, för jag håller helt med. Det finns väldigt mycket effektivisering att göra inom byggsektorn, och en stor del av det har ju att göra med att det finns fortfarande ganska mycket gammaldagsa metoder för att lösa logistiken, för att lösa alla varuflöden och även redovisning och liknande. Och där finns det ju jättemycket att göra för att effektivisera den sektorn. Och det finns ju bra bolag som faktiskt gör det. Och det gör ju att de får ju liksom mjukvaruaffärsmodeller som är kapitallätta, som ofta får höga marginaler, återkommande intäkter och i grunden en strukturell tillväxt, men som nu har varit väldigt hämmad av cykeln, den svaga byggcykeln de senaste åren. Kan jag tänka mig, liksom, för att förstå de här bolagen, kan jag tänka liksom ett Fortnox prenumerationsupplägg där man köper tjänster på återkommande basis? Absolut. Ur ett affärsmodellsperspektiv så är det väldigt snarlikt. Och sen så är det kanske liksom helt andra typer av lösningar man gör. Men som sagt, det behövs ju digitala lösningar för att hantera varuflödena, inköp, arbetsschemaläggning. Så det finns så många vinklar där man behöver effektivisera. Så att det behövs ett Salesforce, ett Fortnox, ett Lime, ett Autodesk som finns i USA, fast motsvarande då anpassat för just bygg. Och där finns det ju ett par bolag på nordisk börs som gör just det här. Varav Admicom i Finland är en. Smartcraft som är norskt noterat men som har för avsikt att flytta till listningen till Sverige. Också är en. Och sen har vi även Adnode med sitt design management. Så att det finns ju bolag som verkligen är med och bidrar i det här, och det som jag tycker är kul är att blickar man lite framåt så är det väldigt attraktiva värderingsnivåer ändå för att vara just den här typen av skalbara SaaS-bolag. Varför är, vi ser ju den här tabellen här, varför är Admicom så mycket billigare om vi ser relativt att det är bättre omsättningstillväxt och resultat? Ja, nej, men det kan nog till viss del ha att göra med att de bara är i princip fokuserade på Finland. Smartcraft är väl lite större och lite mer diversifierade. Så det kan väl vara en delförklaring. Men som sagt, det som ska bli extra kul att se, det är ju vad som händer när byggkonjunkturen förbättras och man får lite bättre hjälp med kundintaget. För nu har vi haft väldigt mycket kunder till de här bolagen som faktiskt går i konkurs.
under de senaste åren. Och antalet licenser som behövs på ett byggbolag blir färre och färre när man har färre anställda. Men tänker vi nu liksom att bostadsbyggandet ska komma igång, då också de här försvarssatsningarna som också blir ganska mycket byggrelaterat och liknande. Ja, men då kanske det är så att vi har några cykliskt ganska bra år framför oss. Men de här bolagen har ju ändå övervintrat på ett fantastiskt sätt ändå med höga marginaler. Spännande. Men Adnode hade det motigt, har vinstvarnat väl och haft lite problem för ett år sedan, lite drygt. 2023 till och med. Ja, det går fort när man har roligt. Det var lite längre tillbaka i tiden. Ja. Sen har man ju också haft, man har gjort om sin affärsmodell inom design management i form av att Autodesk har drivit det och ville ha mer prenumerationsmodell. Vilket gör att försäljningsmässigt ser det ut som att det inte har utvecklats så väl. Men på marginalsidan däremot så blir det ju desto bättre. Nu har man väl ett kvartal kvar om jag inte minns helt fel på den här omtransformationen. Sen kommer caset se väsentligt mer enkelt att begripa ut helt enkelt då. Är det här några bolag som du tycker låter spännande, Kalle? De låter jättespännande, men jag kan inte för lite om dem för att säga någonting smart. Men bra tv av Gabriel, det kan jag konstatera. Pappret, mera gamla, det vågar jag säga. Ja. Och vi har ju kapitalmarknadsdag snart i fallet Adnode, och jag tror att Autodesk rapporterade hyggligt starkt ganska nyligen. Precis, det var väl det förra veckan. Det stämmer. Ja. Och det är ju en viktig partner, eller de är återförsäljare, det sa du ju. Så det här bolag som skulle kunna äga varandra eller gå ihop, liksom några av dem, jag har svårt att förstå den exakta, men det verkar ju vara liknande mjukvaruförbättrare i olika grupperingar. Ja, nej, men i det långa perspektivet så på global basis så kommer det sannolikt växa fram några liksom globala jättar som tar sig an den här nischen. Både i termer av vilka segment man riktar sig mot, men också vilka länder och marknader. För varje byggmarknad är ju väldigt unik med alla byggstandarder och liknande. Så det krävs ganska mycket manuell handpåläggning liksom, för att bygga även bra mjukvarubolag inom det här. Vilket ändå skapar bra inträdesbarriärer. Jag tänker att vi fortsätter hålla oss i Norden, men att vi förflyttar oss specifikt till Finland, för där har vi fina Valmet, eller hur? Ja, men just det. Ja, men det här är ju ett bolag som kanske inte har fått så mycket kärlek av aktiemarknaden senaste åren. Man levererar olika lösningar till massa, pappersindustrin, energiindustrin. Men där slutkunderna har haft det väldigt motigt. Det har varit en jobbig konjunktur, höga räntor, hög inflation. Rysslands invasion av Ukraina medförde till exempel ett kraftigt försämrat utbud av virke, så virkespriserna upp. Produktionskostnader upp i taket, sämre lönsamhet, sämre investeringsvilja, och då sitter Valmet lite där och får det jobbigt. Men nu tycker jag ändå att senaste kvartalen har varit bättre. Orderingången har kommit in bättre än väntat. Man ser liksom att känslan är väl lite grann att botten är nådd här och att det börjar växla upp. Man har ett stor orderbok, så att den här volymåterhämtningen får inte stöd av det. Men caset här är väl lite grann serviceautomation som man då har. Det var 40% av omsättningen för 10 år sedan, nu är det drygt 60%, och man jobbar aktivt för att öka den här andelen av omsättningen. Jag tror att det är 85% av resultatet eller någonting. Så att de här höglönsamma delarna vill man ju ska utgöra en större del, och det ihop med kostnadsbesparingar gör ju att de här marginalmålen som man har kommit ut med, tror jag var i juni, med att man ska ha en rörelsemarginal på 15%, den känns inom räckhåll då. 2030 ska man nå den. Man kanske når den innan till och med. Men så att man får det här marginalpotentialen, man har en ledning som har bra track record av det här. Man har Metsos gamla vd som ordförande nu, och både Metso och Konecrans har gjort sådana här fina marginalresor hittills. Och så är man ett av Nordens billigaste verkstadsbolag. Och det kanske med rätta, det är väldigt mycket fokus mot massa och pappersindustrin, och den kan vara väldigt volatil. Men tittar man automationsdelen så är det betydligt liksom bredare kundbas inom olika nischer. Så att jobbar man mot det här, som vi tror att man fortsätter göra, så kommer vi se fortsatt förbättrade marginaler, en underliggande tillväxt som kanske tar fart. Man pratar om plast mot pappers, liksom den omställningen, då ligger Valmet bra där också. Så att det finns sådana här variabler som gör att aktien tycker jag då ser ganska attraktiv ut här. Och väldigt stark kassaflödesgenerering ska sägas. Så att återköp, utdelningar, förvärv, allt det borde kunna rymmas. Rolig parallellen. Och båda punkterna har haft en fullständigt utbombad sektor som kundmottagare och nu vänder det förhoppningsvis upp.
om jag får göra en rasistisk reflektion så tänker man att när ett finskt bolag lovar marginalförbättring så kommer de också hålla det eftersom det är en kultur av att överleverera och underlova lite grann. Jag har förstått att Valmet har haft en sån historik också. Och sen är väl finska bolag är väl kända för att vara väldigt bra på cost cutting kanske, men lite svårt på andra. Till exempel man har lagt mindre pengar på R&D jämfört med svenska verkstadsjättar. Om man då ska jämföra ett ABB till exempel, där är teknikhöjden så himla hög. Och det är ju många verkstadsjättar i Sverige och där har Finland kanske inte riktigt hängt med, men där har vi ändå sett en förändring de senaste 5 åren där man plöjer ner mer pengar i det för att på så sätt stärka konkurrenskraften och tillväxtförutsättningarna framåt. Jag tycker alltid det är så fascinerande med just att finska bolag oftast är lägre värderade, även om ibland finns anledningar. Men tror du att om de lyckas med det här och stjärnorna står rätt, som det ändå verkar som det ska göra nu, att vi även får en uppvärdering så att det inte bara är en fin vinsttillväxt utan kanske lite... Ja, men det är bra att du tar upp det, för det borde rimligen finnas, tycker jag. Att marknaden borde känna större trygghet i att äga det här och man kan bevisa liksom, att det blir lite mer förutsägbara intäkter, högre marginaler och sådär. Så ja, absolut. Cost cutting till trädcuttingsindustrin alltså. Var det om. Skulle jag inte hålla lyssningar och så. Ja, jag hörde att du gjorde en rolig tweet också. Ja, det gjorde jag. Boliden fick ju äntligen sitt miljötillstånd i Lavergruvan. Det här har varit en surdeg länge. Man vill bryta där och haft mycket miljörelaterade förseningar. Nu är det äntligen klart och då var jag tvungen att twittra ut en bild på Mikael Staffas med bilden Mr. Lover. Det känns som att vi åker ut för i det här programmet. Vi behöver kyla ner oss lite. För dagen innan midsommar så var Skistars vd Stefan Sjöstrand här och han sa då så här om bokningsläget. Det är alltid tjat om bokningsläge, men det som är intressant tycker jag det är ju att vi får nya flyglinjer med IC1 och TUI som kommer till Scandinavian Mountains, Sälens flygplats. Och dessutom har vi en kalender som är väldigt gynnsam för oss som driver turism med jul och nyår. Vi får vecka 2 som blir en helt ny extra vecka. Plus en påsk som är tidig 14-15. Så bokningsläget är upp 1%, kan tyckas lite, men i fjol var vi upp 9%. Så vi är liksom 1% på de här 9, så det är vår bästa bokning vi har haft någonsin vid den här tiden på året. Så att vi känner oss lugna och trygga och väldigt framåtlutade faktiskt. Ja, påsken kanske inte regnar bort då nästa år. Det här låter som att det är upplagt för bra vinsttillväxt, Oskar. Ja, men det är det väl. Kalendereffekten är ju superviktig för ett bolag som Skistar och det här kommande året blir väl kanske den bästa kalendern för dem på säkerligen 15 år eller något sånt där. Och mycket är ju såklart kopplat då till att det är en väldigt hög andel fasta kostnader, men du har en intäktssida som hänger på hur många skipasses och hotellnätter som säljs och här har ju vi som konsumenter lite större möjlighet att klämma in lite skidåkning i kalendern. Och sen är det väl egentligen första hela säsongen sen vi har sett lite räntesänkningar också, vilket gör att det kanske finns lite större ekonomiskt utrymme också att ta den där fjällveckan. Priskänslig. Matpriserna har gått upp 5% läste jag i Nordeas konjunkturrapport. Så det blir väl avgörande om konsumenten verkligen mår bättre nästa år. Ja, men jag tänkte på att säga att det här bolaget i alla fall inte är så dyrt, eller hur? Men deras liftkort kanske är dyrare. Men vi kan väl prata lite om värderingen och som ett konsumentspel. Ja, exakt. Det är väl, vad är det, P16 eller något sånt där in i kommande år och det är väl i det lägre intervallet vad bolaget har handlats de senaste 10 åren. Och som sagt, då går man ändå mot en säsong som sannolikt ser ut att bli, om inte den allra bästa, så en av de bästa de har haft senaste 10-15 åren. Så det finns egentligen ganska mycket som talar för fin vinsttillväxt in i det här året och då brukar aktien må ganska bra. Så att det är väl värt att slå ett slag för den innan snön väl är här. Kronan då? Vi pratar ju ofta om att billig svensk krona har gynnat det här bolaget och lockat till sig utländska konsumenter. De spenderar mer, som Stefan sa här också. Just för danskarna är generösare än svenskarna. Ja, men så har det varit. De har ju varit väldigt skickliga på att öka andelen utländska turister de senaste åren och ett led i det är väl bland annat den här flygplatsen i Sälen. Men det finns ju flera andra vägar att ta sig dit och flera andra länder och segment också som kommer och besöker. Så att jag tror både kanske att den svenska konsumenten har det lite bättre men en fortsatt bra utveckling för internationella gäster också bidrar positivt in i året som kommer. Kalle, jag tänker att du ska få ge en avslutande reflektion. Du får välja antingen Skistar, konsument eller att aktier är vintersport. Eller att det är kul att bygga grejer. Ja, det är kul att fråga. Tack. Konsumenten, den går vi och väntar på lite grann. Att den ska ta fart framförallt här på hemmaplan. Det har vi hängt upp
jag vet inte hur många gånger vi alla har pratat om svensk konjunktur, svensk konsument. Så det är väl fortsatt någonting att följa noga. Ja, det håller jag helt med om. Nu ska jag kasta mig ner i ritningsplaner och fundera på vilken borrmaskin man bäst använder för poddrum, fotoförråd och förrum. Undrar vad det är. Börsen är tillbaka igen imorgon 11:45. Ses då. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Tillförordnad ansvarig utgivare i tjänst är Erik Emanuelsson.